dagarna i sporthallen. Klockan är 10, Solkjöldsson har tränat upp med FK Hänninen. Du, det blir du som kan vi avslöja som kommer utmana Bison i tipsställen här. Enkel match blir. Hur känns det då? Du kommer slå honom tror du? Vad sa du? Du kommer vinna tror du? Ja, jag tror det. Jag har tippat lite så där på åtset flera gånger. Ja, vad är dina tippavanor? Är du en van tippare då? Ja, jag tippar varje vecka ungefär. Ja, ja. Blir lite. Några tusenlappar har du blivit. Stryktipset då? Ja, det har jag inte tippat så mycket. Ja. Det är mest lången. Ja. Och du, vi förstår, du spelar ju i Solfjädern Division 1-lag här då? Ja, precis. Det är ingen rolig inledning på säsongen, tre raka förluster nu. Ja, det har varit lite tungt, men jag har ju varit med i varje match, men vi, det känns som vi tappar på slutet, eller vi kommer igen på slutet, ja, men vi ja. Tappar för mycket i början. Eller? Lite, ja, det är mycket powerplay och boxplay. Men ja. Det hoppas vi får bättre till nästa match. Ja, du fick göra, var det första målet du gjorde sist va? Här, ja, mot Åby. Ja, ja, men ändå blev det förlust. Ja, tyvärr. Det är tufft. Vad säger du om derbyt mot Mjölby? Det är 2-0 poäng. Det är väl två nervösa lag som möts på fredag. Det kan man räkna med. Alltså, vi ska ta första trean nu. Ja. Det är det första matchen vi ska ta hem nu. Vad tror du om Mjölby i år? Är de bättre eller sämre än förra året? Eller? Jag tror de är sämre än förra året faktiskt. Ja. Så nu ska vi plocka en första trean. Ja, men då hörs vi om ett par dagar, då får jag raden då i tipsstället. Kanon. Ja, lycka till. Tack så mycket. Ha det bra. Tack så mycket. Lämnar vi från Motala Sport här.